Okej, då är det dags för dagens sista presentation. Det är ICA som presenteras av Investor Relations-chefen Frans Benson. Välkommen hit, varsågod. Tack så mycket. Trevligt att vara här och prata om lite grann om vad vi håller på med och vad som har hänt detta mycket märkliga år. Jag brukar egentligen avhålla mig från att prata om den senaste kvartalsrapporten, men vi måste ändå gå igenom den lite grann för att peka på hur den pågående pandemin har påverkat verksamheten. För det har den ju naturligtvis gjort i väldigt hög utsträckning, men kanske inte riktigt på det sätt som man spontant och intuitivt tror. Men sammanfattningsvis så kan man väl säga att generellt så har framförallt ICA Sverige, vilket är den största delen av gruppens verksamhet, försäljningen utvecklats positivt mot bakgrund av att folk köper mer mat i butik, äter mindre på restaurang och lagar mat i högre utsträckning hemma, vad det verkar. Men däremot har koncernen, givet de andra verksamheterna, vilket jag kommer tillbaka till, totalt sett påverkats negativt i kvartalet och även hittills i år. Vad som också utmärker det här året är att det varit en enorm tillväxt i e-handeln och försäljningen på nätet av mat och apoteksvaror. Vi kunde också konstatera i Q2 att vårt pågående klimatmål, att vi ska bli klimatneutrala 2020, är vi på väg att nå. Det är ju formulerat så att vi ska minska utsläppen med minst 70% och klimatkompensera resten. Vi låg på 71% i Q2. Men om man tittar så var ju utvecklingen stark ändå. Men som jag sa då så blev nettoeffekten ändå negativ. Medan den var tämligen positiv på ICA Sverige, både på försäljning och resultat. Men på de övriga verksamheterna som ju blev det mer negativt än vad ICA Sverige kunde ha positivt. Så nettot blev 60 miljoner negativt. Minus. Vi hade en väldigt stark online-tillväxt där vi växte starkare marknaden. Kommer tillbaka till det. Sen har vi ju då, som de av er som följer oss och kanske noterat, delat upp utdelningen i år. Vi delar ju ut hälften i våras och nu har vi kallat till en extra bolagsstämma som äger rum nästa vecka där vi tar beslut, eller där stämman då ska ta beslut om den andra hälften. Marginalmässigt så har vi ju då också haft en bra utveckling, kan vi notera. ICA Sverige har ju haft en väldigt stark försäljningsutveckling men ändå laggat marknadstillväxten lite grann. Det finns ju vissa strukturella skäl för det som vi har pekat på. Det har bland annat att göra med att vi relativt sett har lite, eller en lägre andel av vår försäljning ligger i våra stora butiker, Maxi-butikerna. Vi har inte riktigt öppnat lika många butiker under de senaste 2 åren som våra konkurrenter. Framförallt de kundmönster som vi har sett i år där kunderna i ökande utsträckning besöker butikerna färre gånger men köper mer vid varje tillfälle gynnat stora butiker i hela marknaden. Så vi har ju haft en väldigt bra utveckling i Maxi-butikerna, men det har relativt sett gynnat andra aktörer bättre. Till exempel har ju Axfoods Willys-butiker gått extremt bra. Vi har haft Bergendahl har haft ett mycket bättre år i år än förra året med sina City Gross-butiker. Stora Coop har dessutom haft ett bra 2020. Och det kommer man inte ihåg senast som Coop hade ett bra år. Så totalt sett så innebär det att det är lite nackdel ICA relativt konkurrenterna. Men alltså generellt sett så har ju det här varit, man vill inte gärna använda ordet positivt, men försäljningsutvecklingen har ju gynnats av den pågående pandemin. Jag kommer tillbaka till online-delen då. Lite kort om de andra retail-segmenten i gruppen. Vi har ju ett 270-tal butiker i de tre baltiska länderna och där ser det väldigt olika ut beroende på vilket land man tittar på. Men även där har vi då strukturella skäl till att utvecklingen är dålig i Estland, lite dålig i Lettland och rätt positiv i Litauen. Det beror helt enkelt på var är butikerna belägna. Ligger de i stora shoppingcentra där det har varit mycket mer nedstängt än i Sverige.
i alla tre länderna, och dessutom finns det en påtaglig gränshandel i Estland, i hamnen i Tallinn och även mot den ryska gränsen. Där jag har ju fallit ihop rätt rejält nu när det har varit nedstängt. Och nu i dagarna så verkar det som att de kommer att stänga gränserna igen faktiskt, eftersom smittan har ökat i Estland och Lettland. Så vi får se. Vi tror väl rent generellt att samma mönster som vi har sett under andra kvartalet kommer att finnas kvar under resten av året. Men kanske inte att det kommer att få lika stor påverkan, alltså magnituden blir lite lägre. Apotek Hjärtat var väl det som stack ut mest i rapporten, och här sa vi ju redan när vi släppte vår första kvartalsrapport i april att vi kommer säkerligen att se en omvänd bunkringseffekt under andra kvartalet. Nu blir ju den mycket starkare än vad någon kunde räkna med, och vi är ju inte på något sätt unika när man tittar på hur vår försäljningsutveckling eller för den delen resultatutvecklingen har sett ut. Apoteket AB gick jättedåligt i andra kvartalet, och Oriola som äger Kronans apotek, samma sak. Och det här beror ju på att vi ironiskt nog förmodligen är friskare rent generellt. Alla stannar hemma och tvättar händerna, och därför är den andra smittor så att säga inte lika påtagliga som de brukar vara ett normalår. Operationer har skjutits upp. Det finns ju då, om man får uttrycka det så, en eftermarknad när folk har opererats. Då köper man både receptfria och receptbelagda läkemedel. Den försäljningen har ju gått ner rätt kraftigt. Och sen när vi inte reser så köper vi inte solkrämer och andra liknande mera reseberoende produkter på samma sätt som när vi rör oss som ett normalår. Och det har ju överhuvudtaget också märkts, om man tittar på matförsäljningen, att det är en väldigt fokus på storstadsområdena. Jag tror att till exempel påskhelgen, som är en stor mathelg när folk åker ut till sina fritidsboenden, så gick resorna ut ur Stockholm ner med 90% mot ett normalår. Och det är ju ett mönster som fortfarande inte på samma storleksordning finns kvar, men ändå som ligger kvar i lite begränsat rörelsemönster. Vi har också kanske några fler, vi är lite mer exponerade mot gränshandel mot Norge på apotekssidan än vad vi är på matsidan. Vilket också syns i utvecklingen av andra kvartalet. Och samma sak här, vi tror att det här är mönster vi kommer att se under resten av året också. Men förhoppningsvis och troligen inte i samma storleksordning som vi såg under andra kvartalet. Så samlar vi ihop det här så har vi då inte riktigt nått där vi vill, eller ligger inte riktigt där vi vill vara vad det gäller tillväxtmålen, där vi ska växa lite snabbare än de tre marknader där vi är närvarande. Men däremot har vi marginalmässigt nått målet, och i övrigt så är det inte så mycket att kommentera på just den här bilden. Men om vi då kikar in, och det här blir ju kanske lite ICA Sverige fokuserat, men det ändå gäller även i högsta grad Rimi Baltic också. Det är ju ändå dagligvaror som ju är kärnaffären i gruppen. Och vi har våra fastigheter och banken och även apoteksverksamheten är ju där får tjäna pengar för sig själva, men framförallt kunna stödja kärnaffären. Och i december när vi hade vår senaste kapitalmarknadsdag så pratade vi om att vi hade fem stycken fokusområden, och det är ju e-handel. Som är en del av digitaliseringsinvesteringarna vi håller på med, men digitaliseringen ligger lite grann som ett rast över allt vi gör egentligen. Sen har vi hållbarhet och hälsa, prisvärde och personalisering och måltidslösningar. Och man kan väl säga det att det här är ju fortfarande intakt. Även om det har hänt en hel del det här året så är det inte någonting som radikalt har skifflat om våra prioriteringar. Men däremot så har våra prioriteringar kanske fått lite inbördes ändrad vikt. Och det är framförallt synen på prisvärde och e-handel som man kan fundera på vad det kommer att, hur det kommer att bli nu när vi går in i vad som allmänt benämns som the new normal, det nya normala efter pandemifasen. Jag kommer tillbaka till det.
Prisvärde tror vi då kommer att bli viktigare och det här är ju någonting som alla måste jobba med hela tiden naturligtvis. Det är frågan om hur den ytterligare vikten som ligger här kommer att påverka kundernas beteenden och så vidare. Men att det kommer att bli viktigare för kunderna att se att man får värde för pengarna och att man har en bra balans mellan vad betalar vi och vad det är man får för produkten i form av inspiration eller kvalitet och så vidare. Jag kan inte av naturliga skäl gå in exakt på hur vi kommer att agera här, men det finns ju några i varje fall faktorer som vi har med oss in i det här arbetet och det är ju hur vi rangordnar prisnivåerna på olika produkter och hur vi jobbar med var vi är lite mer aggressiva och är vi lite mindre aggressiva. Här ska väl då noteras att inom ramen för affärsmodellen i Sverige så är det ju ICA-handlarna som sätter priserna själva i sina butiker. Men vi har ju en tanke centralt naturligtvis om var någonstans på priskurvan ska en maxibutik ligga i förhållande till konkurrenter och så vidare. Hur vi jobbar med kampanjer och hur vi kommunicerar, återigen balans mellan pris och andra produktvärden. Om det kan vara hälsa eller inspiration eller liknande. Naturligtvis så se till att vi jobbar med sortimentet och framför allt då vårt sortiment av egna märkesvaror som är en viktig komponent i det här området, inom det här området. Och hur vi stödjer naturligtvis ICA-butikerna runt om i landet med erbjudanden och hur de ska arbeta med de här frågorna. Och naturligtvis finns också lojalitets- och bonusprogram och liknande med det här som en väldigt viktig ingrediens i hur vi möter kund. Måltidslösningar är ju någonting som vi pratade om i december för förra året och det har ju inte varit kanske den kategori som har haft bäst utveckling i år. Förra året så ökade det försäljningen av den typen av produkter med 5-6% och marknaden gick drygt 3%. Här är ju fokus, eller att vi håller på med det här, det är ju för att hela restaurangsektorn har ju till och med 2019 haft en väldigt, väldigt mycket starkare utveckling än dagligvaruhandeln. Här är ju ett sätt att komma in i den tillväxten och det har ju varit rätt framgångsrikt det som har skett där, där vi under förra året nådde då samma tillväxtnivå som restauranger och kaféer och liknande hade. I år har det sett då av naturliga skäl helt annorlunda ut. Folk har lagat mer mat och den här produktkategorin har därför också har försäljningen sjunkit. Men det kan man ju notera också att det är ju någonting som i ännu högre utsträckning har drabbat naturligtvis hela restaurangbranschen på ett väldigt dramatiskt sätt. Vi tror dock att det här är fortfarande någonting som är en väldigt viktigt område att fokusera på framöver. Här bygger vi på något sätt inspiration. Vi bygger, om vi levererar bra sortiment med god kvalitet, så är det en bra produkt att ha i, inte minst när man möter restaurang och även skapa inspiration och kvalitetstänk. Så det vi ser nu tolkar vi som ändå att det är en ytterst extraordinär utveckling. Sen om vi då kommer in på e-handeln så kan man väl bara gå tillbaka och konstatera att för 2 år sedan är det väl nu så tog vi beslut om att gå in i ett partnerskap med Ocado, det engelska e-handelsföretaget. Efter en utvärderingsperiod där vi letade då efter vem kan erbjuda den bästa tekniska lösningen som har minst risk och som är mest kostnadseffektiv för oss att bygga ICA in i, ska vi kalla det ICA Online 2.0. Det blev Ocado och sedan dess har vi arbetat med och de har arbetat med att anpassa sin tekniska lösning till vår affärsmodell som vi nu har ute på pilot i en eller ett par butiker tror jag det är. Nästa år sker ett viktigt steg när vi migrerar över hela vår nuvarande e-handelsplattform in i Ocado-lösningen. Då kommer vi också öppna ett e-handelslager i Göteborg. Steg 3 i det här är ju att vi 2022
kommer att öppna den nya automatiserade e-handelslagret i Brunna, som ni nu kan se om ni tar bilen och åker längs E18 mot Västerås. Och det är ju en hel del aktiviteter som kommer att ske de närmaste 2-3 åren som kommer att vara väldigt viktiga. Och givet utvecklingen som vi har sett i år så är det ju möjligen så att vi redan i år har sett ett hack uppåt i e-handelsandelen som vi kommer att ha med oss även in i framtiden. Det vill säga att vi har skyndat på utvecklingen emot en mycket större andel av försäljningen av mat från fysiska butiker till på nätet. Och vi har ju pratat tidigare om att vi kanske ska nå upp mot en 10% en bit in i 20-talet, 2025, 2026. Det kanske blir tidigare än så. Jag såg en rapport senast i dag där en bedömare säger att vi kommer att hamna på minst 10% i de flesta utvecklade marknader i västvärlden mycket kortare, på mycket närmare tid än vad vi tror. Och då känns ju det här rätt så stora beslutet som vi tog att utveckla den här delen av affären tillsammans med Ocado som ett väldigt riktigt beslut och då väldigt viktigt för vår utveckling. Och det är ju inte så att det här bidrar till marknadstillväxt rent allmänt, men om man flyttar över fysisk, idag är det ju kanske 4% i det pandemipåverkat 2020 som ligger på nätet. Och det ska upp till 10% och vi vill ha våran så att säga fair share även på nätet. Det vill säga runt 40% marknadsandel där också. Så är det ju en rätt så stor del av vår försäljning som ska gå över till näthandel. Och hittills har vi ju lyckats väldigt bra. Vi har ju gått från 0 till 2,5 miljarder i försäljning från 2015. Och vi har varje månad i år vuxit betydligt snabbare än marknaden. Så det är ju någonting rätt gör vi. Personalisering. Vi lanserade ju ett nytt lojalitetsprogram som vi kallar för Stammis. Som fick lite medial uppmärksamhet i februari. Men summa summarum kan vi bara konstatera det att vi har fått netto 120 000 nya stammisar och vi har ju ett totalt medlemskap i våra lojalitetsprogram på nästan 5 miljoner, alltså halva Sveriges befolkning. Och det här är ju naturligtvis ett stort värde som vi måste då behandla naturligtvis med stor försiktighet av integritetsskäl och annat. Men det ger ju i slutändan rätt så goda möjligheter för oss att bli om vi utnyttjar det här på ett balanserat och bra sätt, erbjuda och öka graden av personalisering och individualisering i våra erbjudanden. Vi erbjuder också en möjlighet att man kunde koppla andra typer av kort än ICA-kortet till det här och det är 1 miljon kunder som har gjort det sedan dess. Klimatfrågan och hållbarhetsfrågan blir ju allt viktigare. Jag nämnde inledningsvis att vi är på god väg att nå vårt befintliga hållbarhetsmål och vi kommer då nästa år att ge oss in i nästa mål som vi publicerade i början av året, nämligen att vi ska bli helt klimatneutrala till 2030. Vilket är väldigt ambitiöst och även då hjälpa till att halvera klimatpåverkan från våra kunders inköp, vilket ju är kanske den mest ambitiösa delen av det hela. Sen lanserar vi också det andra kvartalet någonting som heter ICA Växa och det har att göra med lite olika bitar, men framförallt att vi ska öka på den inhemska försörjningen av växtbaserade proteiner och vi har ju en rätt så hög andel svenskt kött exempelvis i våra butiker. Jag tror det är 80-90%. Men det är mycket, mycket svårare att möta den här tilltagande vegetariantrenden med inhemskt producerade, så att säga, växtbaserade proteiner. Och det här är också ett led i att jobba med lokala leverantörer och att vi blir på något sätt en kraft i att ha en mer svensk matloop, som vi kallar det också. Vad är då vår tolkning av det nya normala som
kommer att bli efter, eller som vi ser framför oss efter den mer akuta, så att säga, pandemifasen. Ja, vi tror ju att i varje fall under en tid kommer vi ha mer besvärliga makroekonomiska faktorer som påverkar hur våra kunder beter sig. Och då kommer vi tillbaks till pris och prisvärde. Vi tror att en hel del av den förändring som vi redan har sett på e-handeln kommer att stanna kvar, som jag också nämnde tidigare. Och i övrigt då så kan man väl notera att vi har, hur kommer vi att fortsätta laga mat i högre utsträckning hemma? Vi har ett väldigt tydlig trend i år. I vilken utsträckning kommer vi att gå tillbaks och äta ute på stan? Hälsofrågan blir allt viktigare? Hur kommer resemönster att se ut framöver? Det är väl rimligt att tänka sig att det kommer att vara en rätt så lång tid påverkat att vi rör oss mindre, i varje fall över gränserna. Och sen fokus på svenska och även då till och med regionala produkter som kommer att bli viktigare för kunderna. Vi har väl egentligen inte sett några sådana större störningar i vår värdekedja eller leveranskedja hittills, men det kan ju också bli en konsekvens av den utveckling som vi ser nu. Så det får vi ju ta höjd för i varje fall. Hur kommer vi arbeta? Det blir också naturligtvis någonting, och här är ju mycket hur vi möter framtidens medarbetare. Och sen har det varit väldigt tydligt att kunderna har ju mycket stort fokus på hur vi som aktör och företag agerar under den här krisen. Känns det som att ICA är ett gott föredöme och agerar på ett bra sätt. Och det mäter vi ju löpande och kan nog notera att det tycker rätt så många att vi faktiskt har hanterat det här på ett bra sätt. Och det kommer vara viktigt framöver, ett värdebaserade synen på företag. Så att summera, vi tycker att vi har, givet all den turbulens som vi har runt omkring oss, en fortsatt väldigt stabil utveckling och egentligen positiv utveckling. Och att vi har det som vi har lagt som viktiga områden att jobba med för att fortsätta ha en god utveckling framöver. De är fortsatt intakta, men det kommer framför allt att bli ett större fokus på e-handel och migreringen till nätet, kan man säga, av matförsäljning. Och det gäller ju i högsta grad också naturligtvis Apotek Hjärtat, som ni förstår, och prisvärde. Med det så slutar jag. Vad bra, och då tack. Då har du säkert någon fråga. Någon fråga har jag. Ja. Det är som vanligt, och e-handeln har ju varit uppe länge på tapeten. Men jag undrar, och nu säger du också att det är bra tillväxt. Det går mot 10% så småningom. Vad blir så att säga, nettoeffekt för er? Alltså det blir ju, om det ska bli en positiv nettoeffekt av det, så då måste ni på något sätt ta hem kostnaden någonstans. Eftersom alltså, det blir ändå en hantering som man måste göra. Med plock etc. Så får ni automatisering i med Ocado-samarbetet. Men hur tänker ni där? Blir det net-net? Hur man än gör så blir det så att säga, man håller uppe försäljningen, men net-net blir det ändå en negativ effekt resultatmässigt. Ja, så här. Nu fungerar det ju på så sätt att vi har ju 90% av vår onlineförsäljning ligger ju hos ICA-butikerna, kan man säga. För den sker vid sidan av det lager som vi idag har i Stockholm. Och där är det rätt så, ska vi kalla det, lönsamhetsneutralt för oss. För vi har ju en gemensam plattform som handlarna betalar för. Men sen hur de organiserar sin lokala e-handel, det ingår liksom i deras egen verksamhet, om man säger så. Däremot lagret i Stockholm, drivs ju av ICA Sverige. Så där finns det ju en direkt kostnad, så att säga, in i resultaträkningen. Sen har vi ett 70-tal butiker i Stockholm idag som då använder det lagret, och då betalar de ju för den tjänsten. Nu ska jag väl säga att idag så är ju det en förlustverksamhet för ICA Sverige. Men över tiden så är ju tanken att det här ska bli
Det finns ju ett business case inklusive allting som nu händer framöver som kommer ju över tiden att leda till att, att det ska bli en bra affär. Och det får man ju ta det du pratar om extra kostnader online, det får man ju ta igen genom att vara så kostnadseffektiv som det bara går. Men det är man väl normalt sett i alla fall, eller måste man göra extra mycket? Men det här kan det vara andra, alltså det är ett annat sätt att organisera verksamheten ändå. Det finns ju exempel runt om i landet på ICA-butiker som har varit igång rätt länge online och de tjänar ju pengar på det här. Mm. Så det är att man gör det på ett bra sätt och på ett effektivt sätt och så vidare. Men samtidigt kan jag inte stå här och lova att det kommer att bli bra från dag ett, utan det kommer ju vara en del extra kostnader längs vägen. Men det hoppas vi ju samtidigt att vi ska kunna möta med effektiviseringar på andra håll. Och vi har ju behållit vårt finansiella mål, 4,5% i rörelsemarginal. Mm. Så det, om vi hade trott att det här varaktigt skulle ha negativ effekt, så hade vi ju inte gjort det. Men ICA-handlarna ute i landet, de får välja vilken lösning de vill ha för sin online handel, eller om de vill ha plock eller om de vill ha någonting annat system? Ja, eller? Alltså idag är det ju begränsat så tillvida att det lagret vi har ju en begränsat så att säga geografiskt område som det täcker. Och kardlagret kommer ju ha mycket högre kapacitet att kunna täcka ett större område. Men det kommer ju fortfarande vara så att ICA Maxi i Kalmar till exempel kommer ju att jobba med det här själv. Och sen har de ju en egen hemleveranslösning och så vidare. Men det är en mycket högre andel ute i landet som är vad man brukar kalla för click and collect. Alltså att kunden beställer på nätet men hämtar sina kassar själv i butik. Men du nämnde det, alltså den relativa marknadsandelen. Att det beror en hel del på exponering, hur ni är positionerade geografisk, gränshandel, städerna, stora butiker eller inte. Hur ser det då ut om man tittar ut? För ni har ju väldigt många små butiker runt om i landet. Hur ser det ut där ute? Ja, alltså, och vi har ju butiker i alla svenska kommuner utom 5, tror jag. Och de täcks in för det ligger butiker runt omkring dem också. Så vi har ju totalt sett, och marknadsandelar kan man ju räkna lite grann hur som helst nästan, vad jag vill säga. Men om man tar med online delen i marknaden så har vi väl lite drygt 40% i marknadsandel. Men vi har inte 40% på nätet. Nej, men jag tänkte, kämpar de där ute verkligen nu? Nej. Alltså vi har, det är väldigt få butiker som går dåligt i ICA-systemet. Okay. Det är bra, generellt sett skulle jag säga att vi mår bra. Och det gäller apoteken också faktiskt. Så det, den prisfrågan som du tog upp, för man ser, om man tar Willys som exempel då, stora affärer eller stora butiker, bra tillväxt, annat prisläge. Man ser alltid er som är lika som lite bättre kvalitet, lite dyrare kan man väl säga. Då. Men är det här någonting som, det är också någonting som du tror kommer att finnas kvar i nät i den situationen. Och så ser man samtidigt Lidl som blir allt mer expansiv. Ja, alltså det är ju så här, om man tittar på en priskurva så är det ju och försöker plotta in de olika aktörerna i Sverige. För det första så är det förhållandevis stor prisskillnad mellan billigast och dyrast. Där Coop är dyrast och där Lidl är billigast. Men och återigen så är det ju ICA-handlarna i slutändan som bestämmer prisnivån. Men vi har en rätt så klar idé om vad till exempel vår Maxi-butikerna ska ligga. Och tar man en jämförbar livsmedelskasse så ska inte vi vara mer än 5% dyrare än en Lidl-kasse. Mm. Sen om du går in på enskilda produkter så kan du hitta mycket annorlunda prisskillnader än så. Men det är där det ska vara någonstans. Okay. Och då ligger, och jag tror Willys eller Axford har sagt att de ska vara ungefär 5% billigare än Maxi. Så de ligger där någonstans också. Men det är alltså Lidl, Maxi och Willys är de tre billigaste butiksformaten så att säga i den svenska marknaden. Och sen ligger resten på ett pärlband uppåt. Och då det är ju lite grann det som vi alltid jobbar med, våran prisuppfattningen hos kunden. För de uppfattar ICA som att vi är lite dyrare än vad egentligen är faktiskt. Men det får man ju jobba med. Men och sen nämnde du private label också, egna varumärken. Hur stor, för man får ju intryck av att det ökar lite hela tiden, har gjort så länge i utbudet.
Hur stor andel är det nu? I andra kvartalet, och då anger vi alltid liksom year to date siffran, så är det 27,2% okay. av butiksförsäljningen. Vilket jag tror är nog lägst av de svenska kedjorna. Jag tror både Axfood och Coop har högre, och framförallt Lidl, de har ju typ 60-70-80% som är private label. Men det är ett sortiment som ger oss med bättre marginaler, som ger handlarna bättre marginaler och som ger lägre priser ut mot kund. Mm. Så det är ju en viktig del av vad vi håller på med. Och vår ambition är att växa den med en procentenhet per år. Vad är marginalskillnaden skulle du säga? Ja, det är ju minst dubbelt. Ja, det är det. Ja, ja, okej. Okay. Jag fick en fråga här också på er IT-strukturstrategi, hur den ser ut. Ja. Det är ju verkligen mitt specialområde. Men vi har ju... ja, hur ska man besvara det egentligen? Alltså, IT är ju ett enormt viktigt område, för vi har så höga volymer och så väldigt hög omsättning hela tiden. Jag tror det är upp mot 1000 personer liknande som jobbar i Sverige med IT-relaterade plus konsulter och liknande. Vi outsourcar ju en hel del av IT-driften för några år sedan. Och nu är ju väldigt mycket fokus på att automatisera processer, att bygga naturligtvis online-lösningen som drar en hel del resurser. Men även ta till oss nya möjligheter med ny teknologi, typ AI, machine learning. Vi har ett antal administrativa robotar som redan har sparat en hel del pengar och tar bort liksom sån här fakturahantering eller vad det nu kan vara för någonting. Valutasäkringar sköts med automatisering för närvarande. Och det här drar ju väldigt mycket resurser. Jag tror vi investerade nästan 1 miljard förra året in i olika IT-projekt av olika slag. Och det kommer att fortsätta under överskådlig tid. Sista fråga bara på för strukturen i gruppen, hur den ser ut nu. För ni har gjort en del över åren. Ni sålde Hemtex förra året. Ni har fastigheterna, ni har banken, ni har expanderat i Baltikum. Ser ni något mer, så att säga, om man ser rent expansionsmässigt, som ni skulle kunna tänka er? Ja, alltså vi rent strukturellt så har det hänt en hel del de senaste 7 åren, och vi känner väl att nu ser koncernen så att säga bra ut, om jag får säga det då. Men sen kan man väl alltid på lite längre sikt tänka sig, vad kan vi addera någonting ytterligare, och den blicken och radarn finns ju där hela tiden så att säga. Men jag ser ju inte det, så att i varje fall på kort eller mellan lång sikt, att det något apoteksliknande eller något sånt där kommer att komma på. Det var en väldigt naturlig addering till verksamheten ändå. Eftersom ICA redan tidigare hade apoteksverksamhet och vi blev stora i ett slag, och det går lätt att samordna med butikerna, att man lokaliserar på samma ställe och så vidare. Däremot så kan vi ju till exempel titta på lite mindre IT-relaterade, lite know-how-baserade, alltså små verksamheter som kan tillföra våran kärnverksamhet eller utvecklingsprojekt kraft och kunskap. Eller partnerskap. Jag menar, vi startar en bolåneverksamhet tillsammans med partners nu i banken, och Ocado är ju det största exemplet på partnerskap med högt IT-innehåll för den delen också då. Mm. Right, vad bra. Tiden är ute. Ja. Stort tack. Tack själv. Ja, det var sista presentationen för idag. Tack ska ni ha för att ni lyssnade. Hoppas att det gav någonting. Tack ska ni ha.